Hej på er och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Jag hoppas att allting är bra med er. Det är ganska bra med mig faktiskt. Eller helt ärligt, det mesta är bra förutom det här rummet jag står i just nu. Alltså jag ska komma till det. Jo, för att den här videon jag tänkte göra idag, den utgår från ett stort problem som jag har här inne just nu. Och jag tänker att ni ska få ta del av det här problemet. Jag ska inte bara berätta om det, jag ska också visa det. Och det här känns lite tufft för mig, det ska jag villigt erkänna. För att jag är en människa som älskar så här, alltså jag har väldigt stort kontrollbehov. Alltså jag älskar att organisera, jag älskar att ha saker så här strukturerat, ordning på grejer. Och ja, på ett område så har jag verkligen misslyckats kapitalt med detta. Det är nämligen totalt kaos i garderoben. Och jag erkänner att det är mitt fel. Jag och Emil delar garderob. Han är inte skyldig till någonting av det här. Hans sida är jättefin. Min sida, inte så fin. Och det är tyvärr inte bara här inne i garderoben som problemet finns. Utan problemen hopar sig. Bara här inne i garderoben. Jag har en stor hög på golvet med kläder. Jag vet inte riktigt hur den kom dit. Min skohylla har gått sönder. Så att alla skor som brukar vara på dem, alltså nedre delen där, de har ramlat ner. Jag har travat grejer där det inte finns lådor och där det då alltså inte ska vara så mycket grejer utan där det ska vara fritt. Där har jag också lagt grejer. Nej, men det slutar ju inte där heller. Det ligger en stor hög tvätt som jag inte har vikt den för att jag kan inte vika den. Eller jag kan rent fysiskt vika den. Det är inte det att jag inte vet hur man gör. Utan om jag viker den så har jag ingenstans att lägga in den för att jag ska lägga in fint vikta kläder i det här kaoset. Nej, det går inte. Och utöver det så var jag och Emil i Sundsvall, jag tänkte säga Sundrom, i Undrom utanför Sollefteå i helgen och hälsade på hans släkt och sånt. Tror ni att jag har packat upp den väskan? Nej. Den står ju givetvis i hallen. Också med en massa grejer som varken kommer in, alltså det känns onödigt att lägga dem i tvätten för att även om jag tvättar dem kommer de inte in här. Alltså ni fattar. Så idag tänkte jag att vi skulle rensa och organisera min garderob tillsammans. För det är det jag verkligen behöver just nu. Och därför är jag också så himla glad att jag har hittat en samarbetspartner till det här. Som är helt perfekt för mitt ändamål och som kommer göra er glada också. Den här videon är nämligen i samarbete med Tise. Och om du inte redan vet vad Tise är, vilket jag tror att en hel del av er gör, för det är en väldigt populär app, så ska jag berätta för det om det för er nu. Tise är nämligen en app där du säljer och köper saker. Alltså det är en second hand app där du kan både finna och sälja saker till andra som du inte längre vill ha. Eller ska du leta efter saker som du vill ha, till exempel hos kanske någon influencer du gillar. Och jag tycker det är så himla bra för att dels är det en så enkel och trevlig app att använda. Jag ska visa er ännu mer av den sen. Sen så tycker jag det är så bra med alla företag vars liksom idé går ut på att göra någonting bra för klimatet. För det gör ju verkligen så stor skillnad om kläder och andra saker får ett nytt liv liksom och kan användas längre. Och kanske saker du har tröttnat på eller som inte passade dig eller som ett felköp eller vad som helst. Att det kan glädja någon annan men också glädja miljön. Men också att det finns en möjlighet att följa varandra. Så ni kan följa mig där för att se mina annonser. Min profil ser ut så här. Jag skriver också mitt namn här och i textboxen. Nu när jag spelar in det här har jag inte lagt in några annonser än eftersom jag inte har börjat rensa. Men när den här videon är slut, då tänker jag att jag ska göra en liten, eller inte när den är slut, alltså innan den är slut, men i slutet av videon ska jag göra en liten modevisning för er med de plagg som jag tänker att jag ska sälja på Tise. Och just det som också är så roligt med Tise är ju att jag är den som skickar paketet själv. Alltså om ni köper någonting jag visar, då har de inte hamnat någon annanstans emellan och sen skickas därifrån till er. Utan jag skickar dem personligen till er. Och då tänker jag också att jag kommer lägga in en personlig hälsning till er alla. Men jag ska hämta vad jag menar. Okej, nu är jag tillbaks. Jo, det jag skulle hämta var ett gäng som är här. Jag hade nämligen några såna här hemma. De är från min webbshop, men de här är osignerade. Och då tänkte jag att jag gör en personlig hälsning till alla er som köper något i min Tise shop. Så ni får med ett signerat kort med, jag skriver ert namn och något litet gulligt till er där. Men jag tänker att det finns ingen mer tid att spilla, utan jag tänker att vi sätter igång direkt med att städa, organisera och rensa. Nu kör vi igång! Jag tänker att det absolut bästa är nog om jag börjar med lådorna först. För att börja med det som är på golvet och liksom vika det så kommer jag ändå inte kunna lägga in det. Utan jag tror att jag måste först rensa lådorna för att make room för allt som inte ligger i lådorna just nu. I de här så mycket jag har t-shirts, jag har, vet fan vad jag har. Mix. Mix är ett fint ord för oreda. Det är mixen. Det ska typ vara linnen, crop tops och typ såna här tröjor, typ tunna långärmade. Här har jag mer alltså sweatshirt, alltså tjocktröjor och längst ner ska jag ha typ koftor och så här stickat och sånt.
Det är så det ska vara. Men så här ser det ut just nu. Alltså, det här är inte bra för kläderna. Allting, jag vet ju det, att jag förstör ju typ mina kläder när jag trycker ner dem så här. Men vi sätter igång! Den här tröjan ser jag direkt, alltså den är så himla fin. Den har puffärmar och är jättehärlig, men jag har aldrig använt den. Och jag sträcker mig aldrig efter den, så jag tror att den här kanske får gå vidare. Jag tror att jag tar ut allting och så lägger jag tillbaks det snyggare. Så gör vi! Nu tänkte jag att vi skulle riva av det som jag har fruktat absolut mest, och det är byrån som jag har här borta. För att i den här byrån, ja men här har vi har troslådan. Det är ju totalt kaos. Och här känner jag väl att det kanske inte finns någonting, ja men som ni vill ha. Eller? Nej, men ingenting som jag kan sälja, men däremot så finns det nog en hel del som är trasigt som jag kan lämna till textilinsamlingar. Och sen känner jag också att det ligger bara ett kaos. Jag borde typ vika allting så att det ligger fint. Samma gäller väl med BH-lådan. Fast här kanske finns lite BH som ni kanske skulle vilja ha. För att jag har, det här trodde jag aldrig jag skulle säga i mitt liv, med tanke på vilken BH-storlek jag har. Men jag har för många BH. Och det är både det finaste jag någonsin har sagt och också det sjukaste på något sätt. Alltså det känns surrealistiskt, men jag har det. I den här lådan så har jag så här natt... klänningar, vad fan heter det? Nattlinnen och pyjamasar och också strumpor, och som ni ser, alltså det är så många strumpor som är en och en. De här är i sig ett par. De kan man ju knipsa ihop direkt. Men det är mycket en och en strumpor, så vi ska se, och jag tror att det finns en del trasigt här också. Sen kommer också en väldigt oklar låda, det är shorts och kjolar i den här. Och här är också alldeles för mycket. Och sist är badkläder, och här vill jag ha få lådor som är lite ordning. Men jag ska ändå slå en kik här också. Det här är väl inte ens badkläder? Vad fan är det här? Men det här är typ ett nattlinne. Ja, men ni ser ju. Ingen ordning alls. Jag får liksom ingen ordning på mitt liv. Det kan vara förfärligt. Det kan vara så bra. Oftast är det bra, men min ordning här inne. Det är förfärlig. Där, nu finns det jättemycket yta här upp till att stänga. Och jag har lagt allting i fina högar. Det här vet jag ju att jag kommer inte hålla kanske så länge. Eller jag ska inte säga så. Jag ska inte förutsätta att jag kommer förstöra den här ordningen igen. Men det är i alla fall mycket bättre. Och jag har rensat ut jättemycket. Jag har faktiskt rensat ut en hel sån här påse med trosor som är, ja men, trasiga eller jättemissfärgade. Eller bara såna som, jag vet inte. Alltså trosor som jag aldrig använder för att de är... inte bra helt enkelt. Min muttis gillar inte dem. Så de ryker. Och nu går vi vidare på BH och strumpor. One eternity later. BH-lådan blev så mycket bättre. Jag har ju fortfarande ganska många här. Men jag rensade ut ett helt gäng som jag tror att ni kommer tycka om. Bland annat den här som är Charlie BH som jag jätteofta har. Jag älskar den här. Men den är för liten. Jag har ju berättat flera gånger att mina bröst, de slutar inte växa. Och det är den anledningen till att jag måste rensa ut den här. Sen har jag också ett par trosor till den här som jag aldrig har använt. Där är lappen kvar. Så ett matchande sätt, tänker jag. Det här är exakt samma modell på BH som den jag hade på rockbjörnen. Fast utan den här lilla kanten här nere. Och sen rensade jag också ut två... BH till och en body, oj, för att jag ska visa. Bland annat det här röda sättet. Det här har jag haft på Instagram flera gånger. Jag tycker att det är jättefint, men det är samma här. Det är lite för litet för mig just nu. Här finns också en trosa till. Och sen den här BH, den är också så himla fin. Jag vill inte rensa ut den egentligen, men den passar inte så jag använder inte den. Den här är jättefin. Den är dessutom ännu mindre. Jag tror att den här är 85
K. Charlie BH 85L. Och den här röda är 85L också. Så om du har den storleken så finns det chans på, ja, på BH. Och sen rensade jag också ut en body som också är så fin men som är för liten för mig. Där är också lappen kvar. Den ser ut så här. Jag tänker att jag snabbt rensar resten av byrån och så ses vi efter det. Okej, så nu har jag rensat i 2 timmar och jag har gått igenom byrån och t-shirt-delen. Det jag har kvar nu är den här stora högen på golvet. Det vill säga den här. Här är då saker som ska in i lådor helst. Eller kanske inte ens ska vara här. Som det här är en jacka som ska vara i hallen. Och det här är, oh, jag måste visa. Det här är inte ens mitt. Den här lilla. Min liten skjorta med knappar. Den här har Emil köpt. Perfekt storlek för Emil, tänker ni. Nej, den här är faktiskt Sesses lilla skjorta. Den ska inte vara här inne. Även om jag faktiskt, alltså igår. Jag var inne och googlade på dockgarderober. Men hur gulligt har inte det varit med sån garderob med Sesses kläder i. För han har faktiskt fler kläder. Han har ju sin skarv som han hade på kattparaden. Han var med och samlade in pengar till hemlösa katter på sin instakonto. Sitt instakonto. Sen har han faktiskt en halloween-dräkt som Emil också har köpt. Det är mest Emil som shoppat i Sesses. Så vem vet, alltså nästa gång vi ses här på en rensa och organisera garderoben-video. Då är det kanske Sesses garderob vi måste rensa och organisera. Ja, man vet aldrig. Nej men så högen nästa. Och sen tänkte jag också att jag skulle rensa det som hänger här uppe och se om det finns någon fin klänning eller någonting sånt som jag kan skiljas från som kan få bli er. Jag menar alltså allt som hänger här. Det är klänningar, byxdressar och lite skjortor och sånt. Och sen blir det fashion show! Jag vet inte hur många gånger jag sagt fashion show i den här videon, men det blir fashion show. Show, sa jag. Det blir fashion show. Alltså vet ni, nu har jag rensat i, jag vet inte, typ 4 timmar. Ja, i princip. Det börjar bli mörkt ute och jag är helt slut. Men oj, så trevligt det blir efteråt. Alltså jag känner knappt igen mina lådor nu. Alltså det är så fint här. Och jag vill också bara tipsa om att alla kan ju använda Thais och sälja själva. Så det är bara att göra det också om ni känner att ni vill rensa ut lite hemma. Ja men skaffa ett Thais-konto, jag kan följa er tillbaks. Ni kanske har någonting i min storlek. Okej, jag ska inte köpa mig just nu utan jag ska försöka bli av med saker istället. Men alla får vara med på Thais. Så att spana in det också. Och när ni skapar ett konto och börjar följa mig så kan ni också se hur ni själva gör. Om ni vill sälja någonting. Nu börjar jag kolla här för att jag tänkte att jag ska rensa några plagg som hänger också. Men det är så svårt, jag vill inte skiljas från något. Jag är en hoarder alltså. Nej okej, okay. jag har liksom sett ut lite på förhand här att det finns några som jag känner att okej. Okay. Typ den här klänningen. Den är så fin men den är för liten för mig. Jag har inte ens använt den. Lappen är kvar. Jag tyckte bara den var så himla fin. Trovar inte förrän det var för sent att skicka tillbaks. Så den kommer nog få ett jättefint hem hos någon av er. Sen tror jag faktiskt att jag ska rensa ut den här. Jag tycker att den är så himla fin. Och jag vet att det är många av er som såg den på min Instagram. Och som bara, ja var är den ifrån? Ni vill också ha en. Och tyvärr var den ju slutsåld redan när jag visade upp min på Instagram. Så att det var ingen som kunde få tag på den. Och jag känner att jag vill ha den. Men jag känner också att jag kanske kan glädja någon av er. Men någon av er som ville ha den när ni såg den på Instagram. Och så fanns den inte. Någon av er kan få den nu. Hejdå. Sen vet jag att jag har en byxdress här. Åh, jag är för kort för min egen garderob. Jag har en byxdress här som jag aldrig har använt men som är så himla fin. Och jag har tänkt att jag ska använda den för att jag tycker att färgen är så otroligt fin. Den har band i midjan som jag älskar. Alltså den är jättefin, så stretchig. Den här passar jättebra. Men jag kommer mig aldrig för att använda den. Och det känns så onödigt att den ska hänga här. Så den här kan bli er. Samma med den här. Det här är en jeansklänning med knyt i midjan. Jag använder aldrig den för att jag har en annan jeansklänning som är i ljus jeans. Och det är den jag alltid väljer. Alltid väljer, det är inte jätteofta jag har jeansklänning. Men jag väljer aldrig den här i mörkt jeans. Och den är också jättefin.
Och den förtjänar också att få komma ut. Men den kommer inte få komma ut med mig, utan det får bli med någon av er. Oh, alltså om ni köper någonting i min shop sen, kan inte ni skicka bild till mig på Instagram? Alltså vad om ni vill, det är verkligen ingenting man är tvungen att göra för man köper. Men om ni vill får ni jättegärna skicka bild på när ni använder plaggen. För det skulle vara jättekul att se att de kommer till nytta. Men det är som sagt inget krav, utan det är bara om man vill. Och till exempel så har jag två stycken väldigt lika spetsklänningar. En är ljusrosa och en är lite mer gammelrosa. Jag kommer inte heller, det är precis som med jeansklänningarna, jag kommer inte använda våra två. Jag har aldrig använt den här, lappen är dock inte kvar, men jag har inte använt den här. Den är super super fin, ni ska få se den på också. Men två rosa spetsklänningar, alltså så många tillfällen har jag inte. Speciellt inte i år när det händer någonting att ha på mig spetsklänning. Så den som jag inte har använt får åka vidare. Och just det, nu såg jag också att jag har ju en hög kvar. Jag har ju nämligen den här högen med skor kvar. Och det är ju ingenting jag ska rensa ut, utan alla de här ska jag behålla. Det kan man ju också diskutera, men i nuläget ska jag göra det. Men den här skohyllan, den består av tre såna här delar och det är två som sitter här. Men den tredje gick sönder, så den har jag limmat. Så jag tänkte att jag ska sätta upp den, hoppas på det bästa och stoppa tillbaka skorna. Så det blir en jäkla ordning och reda i den här garderoben idag. Ja, innan mörkret faller helt. Både utomhus och i energi. Och här ute i köket står den resterande delen, så jag har försökt limma i varje sånt här hål. För det är det som oftast är problemet, eller som alltid är problemet, att de här hoppar ur hålen och så ramlar pinnarna av. Så vi ska testa och se om det blir bättre nu. Jag hade ju inte tänkt rensa ut några skor, men det blev nog så ändå. För att de här skorna vet jag att ni är så många som har velat ha. De har förekommit väldigt friskt på min Instagram. Men nu har jag ett par till och jag känner att jag behöver inte två. Alltså jag har inte ett par exakt likadana, men jag har ett par till som är så här höga textil. Jag vet inte vad det är för material. Men höga lårhöga stövlar. Höga lårhöga. Det är som en ramsa att lära sig. Och de här är så extra wide fit, så de här passar mina lår jättebra. Men jag tänker att någon av er kanske blir glad för dem. Så nu tänker jag att det som återstår är att visa lite av de sakerna som jag har rensat ut. Eller jag tänker att jag kan visa allting som jag har rensat ut. Vissa saker på bild. Och så, ja, så ses vi helt enkelt i Tise-appen. Länkar och liksom all info om hur ni hittar mina annonser, det finns i textboxen. Ni laddar alltså ner Tise-appen, sen följer ni mig. Och sen kommer ni se annonserna och där kan ni köpa mina kläder. Och så kan vi som sagt också följa varandra. Så följer ni mig där kan jag följa er tillbaks. Så om ni lägger ut någon annons någon gång så kanske jag känner att här får man hålla sig framme, så klickar jag hem det. Och just det, som sagt, glöm inte heller att jag kommer skicka med en personlig hälsning till alla som köper något i min Tise shop. Så ett sånt här kort får ni också hemsignerat med ett namn. Och det var det sista, nu blir det show. Fashion show!